Ja men tjena och välkommen tillbaka till Mona i Sweden Garage. Ja, och projekt Getana idag. Ja men precis. Ni vet sportvagnsbygget på Corvette-chassi och grejer. Det kanske är dags. Det gigantiska pusslet. Ja precis, det kanske är dags att börja sätta ihop det pusslet. Ja men jag tror vi måste fila lite på bitarna först så att vi får det att passa. Kanske är så. Och sen har du varit på en kul utflykt. Det är ja, spännande. Det, ja, det ska jag ni få se. Till Södern. Ja. Häng med. Häng med. Ja men det är väl dags att börja på att sätta ihop pusslet. För vi har ju faktiskt gjort alla stora bitar. Ja, precis. Det är ju, nu gäller det att det här ska haka i varandra. Precis. Men innan vi gör det så ska vi kolla. Vi har ju gjort lite koll förut, va? För vi höll ju på att kolla skärmarna bak här, ja, för mig. Va? Ja, men vi har väl rätt så skaplig koll på ja. Alltså från sida till sida. Men innan vi svetsar, alltså bygger ihop det här, så måste det liksom vara... Exakt. Vi kan inte göra någonting efteråt. Nej. Jag kan man, men det blir ja, lite svårare. Men det är ju behändigare bitar nu. Och vi har ju inte fått däcken till fälgarna än. För det såg ni i förra avsnittet att vi har fått fälgarna. Men vi har beställt däck, men de har inte kommit än. Nej, leverans. Att, ja, om några dagar. Om några dagar ungefär så kommer däcken. Så att förmodligen nästa avsnitt så kommer vi montera hjulen. Och göra skärmkanterna. Ja, och det är ju just det här att vi kan ju inte svetsa ihop någonting förrän vi har gjort Nej. Skärmkanter och alltihop. För det är mycket enklare att vi bara har en bit. Precis. Och grejer med det. Så att nu är det viktiga att varje bit är bra innan vi sätter ihop det. Sen är det också att vi måste ha någonting att fästa i under. För nu ska ju hela den här trådbacken bort. Mer Precis. Eller mindre. Jag tror att vi får göra det i den ordning. Till exempel bakänden här. Vi kollar över så skärmarna är lika. Vi är nöjda med formen på dem. När vi har gjort skärmkanterna. Skärmkanterna kan vi sätta i skärmen innan vi sätter ihop det. Ja. Sen sätter vi ihop hela bakänden med wirebacken på. Då när vi har hela bakänden ihopsatt, då gör vi infästningspunkterna. Mm. Sen lyfter vi av hela bakänden försiktigt, tar bort wirebacken och så på med bakänden. Och då är den grundad på insidan. Precis, och då har vi även gjort förstärkningarna under som ska hålla luckgångjärn och gasfjädrar och alltihopa. Precis, i den ordningen vi måste göra det. Ja. Det blir liksom att bygga lite utifrån och in och inifrån ja. Ut. Ja, så. Samtidigt. Men du, jag har upptäckt en sak som vi måste börja med att fixa. Mm. Jo, jag har kommit på att huven är för platt. Mm. Och det har vi inte sett förrän vi har fått ner på backen. Nej. För det är egentligen siluetten ifrån sidan man tittar bakifrån. Precis, och framförallt när man ser bakifrån där, då ser man liksom att den är ganska, och visst det är lite form på den, men det behövs vara mer. Den behöver nog upp. Ställ dig bak där och titta får du se. För som man är nu. Det måste ju vara någonstans, ja vad kan det där vara, 20 mm på mitten ungefär? Ja, 15 skulle 15, jag tro. Ja. Men sen är det ju också, vi ska ha ett skop där. Precis, men vi måste börja med att få rätt form på huven. Ja. För sen ska huven, eller skopet, ovanpå det. Så den ska upp minst en centimeter skulle jag vilja säga, mitt på. Så det blir egentligen lite hjulning där då? Precis, det blir lite hjulning. Sen har jag en liten idé. Okej. Okay. Skåpet ska ju vara här. Ja. Och så ska det vara en slits här. Första idén var ju liksom att man kapar ur och så bygger man i en bit här. Mm. Frågan är om man kan göra det ett stycke. Men att vi ska sträcka egentligen den kanten som kommer upp Precis. På höjden där då. Men ingenting på mitten utan har samma Exakt. Form. Exakt, samma form där. Utan det blir bara sträckning och jag tror det blir sträckning då i en kiel. Väldigt spetsig kil. Exakt. Men då vill jag prova på en annan bit först. Det låter ju rätt så vettigt. Jag tycker det. Jag tycker vi testar det. Alltid ja, även smått. Ja, varför inte? Så vi tar en annan plåt som är kanske lite mindre. Samma princip. Och så ser vi om vi kan få ett skop att resa sig direkt i huvudet. Ja, det tycker jag. Här får vi ju en tur huvud till. Ja, det har vi ju. Övat. Ja, men det, ju mer man övar ju bättre blir man. Eller vad sa Stenmark? Ju mer lite tur, så. Ju mer tur hade man. Ja, så var det. Ju mer jag övar ju mer tur märker jag att jag har. Ja. Så att, så är det. Vi kanske måste ha mycket tur. Ja, men jag tror att det är första grejen vi ska börja med. Mm. Kan vi börja med att visa den sista stora biten vi har gjort. Det är innestrukturen till huven. Är ju klar. Det där är ju bara skinnet. Så här, en ram. Så. Precis. Den passar förhoppningsvis där i då. Ligger lite bitar, så. Den ligger på distansbitar. Ja, precis. Men det är ja, det är sista stora pusselbiten egentligen. Ja, och här ska du då i någon form av förstärkning, eller hur? Ja,
För vi kom fram till att vi vill inte ha ett kryss mitt i den här. Nej, vi ska ju försöka få en lufttränare här som ser ut som en original. Mm. Precis, det ser gammalt ut. Det är tanken att det ska bli en stor lufttränare här. Så, och då måste vi kunna få det här då. Precis, så då kommer vi lägga en fyrkantsprofil på insidan här. Svetsa fast som håller styrheten i huven. Och sen på med skinnet. Det är tanken. Så det är sista stora biten som skulle göras. Ja. Så nu är det bara, hur många bitar är det då? Ja, det är skärmkanterna bortsett då. Ja. Men om vi inte räknar dem så är det 1, 2, 3. Vi börjar om. Skärmar, 1, 2, mittenbiten 3, 4 bitar fram. 1, 2, 3, 4. 4 bitar bak också. 4 bitar bak plus 4 bitar med luckorna. Ja. Så 12 bitar är karossen. Nej, då har vi glömt dörrarna. Det är 4 bitar det också. Så 16 bitar. 16 bitar ska ihop. Ja, men vi har ingen maxålder på det va? Om nej, ett 16 bitars pussel, klarar vi av det? Svårt kan det vara, men du får bygga det själv. Ja, exakt. Ja, det blir nog bra det här. Ett stort 16 bitars pussel. Men jag tror vi som sagt tar ur den där igen. Och så gör vi kollar vi på formen på huven. Det där då? Jaha, ska vi göra ett prov? Ja, jag har gjort en minihuv. Jag har gjort en minihuv eller minidörrskinn eller vad fan ska. Jag har kupat den i alla fall så att vi ska få samma reaktion hoppas jag. Förhoppningsvis. Sen är min tanke nämligen att vi ska vi gör ett snitt här framme då. Som är spar så där ungefär så att vi har plåt som håller emot. Ja, säg 15 tänker jag då. Brett. Och sen ska vi alltså göra dit ungefär. Precis, dit. Och så blir det då, frågan är, ska vi prova här då? Vi kan sträcka 25 här då. Testa det, får se. Ja. Och så upp till 0. Precis. Det kan ju vara det att den här kan man ju också rulla så att du får en mer, alltså böj på den här också. Att du sträcker hela allt. Ja, det kan man ju göra om man vill, men som sagt. Men det är inte det som vi ska börja med. Nej, precis. Vi ska börja med, och grejen är att jag får ju egentligen inte köra utanför det sträcket och jag får inte köra utanför det här sträcket. Det där sträcket kommer jag märka av, för nu ligger jag kapa hela vägen. Här sätter vi tejp. Ja, så att, att man liksom verkligen stannar där. För ett drag för långt där så blir det skevt. Då blir det skevt, ja. Precis. Så att jag går ut och kapar och så sätter vi ett par rader tejp här så att det stannar. Och sen är det bara att köra i sen ska med spetsigaste hjulet. Då ska vi egentligen förstöra plåten här. Exakt. That's the general idea. Sådär. Då har jag kapat där. Satt ungefär 4-5 lager tejp här och det blir en rejäl kant. Så att det finns ingen chans att man kan köra över den där utan att märka av det. Det är klart att det går att köra över den, men det kommer märkas tydligt. Så att och så spetsigaste hjulet jag har. Det här ska bli spännande. Och så får jag nog gnugga rätt länge skulle jag tro. Och så kommer jag få gnugga mer framme här. För här måste jag ju sträcka mer än där bak. Så att. Ja. Experiment är alltid spännande. Här kommer jag få köra ganska länge. Så att. Och gnugga på det här. Men jag ser direkt att det ger önskad effekt. Så bara några minuter så börjar den resa upp sig redan. Hur går det för dig, mister? Jo, jag har rullat och jag har grejat och jag har till och med varit ute i bänken och riktat lite. Jag har upptäckt, det går, okay. Som du ser. Ja, det blir ju brevlåda. Precis. Enda problemet är att jag kommer ju inte, till slut när den här börjar resa sig, då kommer jag inte ända ut. Nej, precis, med radien på hjulet så. Precis, så att jag måste sträcka för hand längst ut. Jag tycker att vi gör det här på huven. Och skulle det vara för krångligt, ja då kapar vi ur i alla fall. Ja, absolut. Det är bättre att göra så än att gå den andra vägen först. Precis. Alltså. Så att det kommer nog ta hela dagen skulle jag tro, minst. Ja, det är, vi har god tid på oss. Så är det. Det tar tid. Ja, en plåt som ser nästan plan ut. Den är inte så plan. Hur mycket har vi höjt den över golvet tror du? Vi får mäta. Ja. Linjal och rakvatten. Precis.
och tumstock. Mycket är det? Jag tror det. Ja, jag tror det är en 40-50 mm säkert mitt på. Nu ska vi se vad vi är någonstans. Balansakt i tre delar. Ja, 45 mm. Ja. Och det syns verkligen när man tittar så här. Ja, det är. Ja, det har tagit några timmar också. Jaha, då lägger vi dit och testar igen då. Härifrån ser det okej ut. Jag ska kolla bakifrån här. Ja, det syns skillnad nu. Det är skillnad. Jag ska kolla med mallen som jag höjde ungefär 10 mm. Ja, vi är nästan där. Så att, ja, men jag tror att det där duger. Vi säger vi att vi har höjt ungefär 8 mm kanske. Nej, den där var på 15 så att jag hade höjt 15. Så var det. Och det är ingenting som är något hugget i sten. Ja, vi har nog höjt 10 mm. Vi provar där. Så att, ska vi kapa sönder den här nu då? Ja, nu kapar vi sönder den. Nu ska vi göra ett skop. Mm, det blir bra. Spännande. Ja. Ska det vara för brev eller ska det vara för paket? Ja, precis. Bra fråga. Ja, då ska vi bara bestämma vart vi ska ha skopet. Då. På Sollans ritning här så har vi ju dels ett skop som är mer... Det här går ju inte att sträcka fram för det här är väldigt skarp kant. Mm. Men vi har också pratat att vi vill ha det mer organiskt, att det ska vara rundare former. I och med att hela bilen är ju rund. Och skopet på den här, det går nästan ända upp till skarven. Ja. Men... Vi har ju även pratat om vi ska fortsätta neråt. Alltså att när en ja, men nu när jag står och tittar så det känns lite onödigt tycker jag. Ja, det beror på vart det hamnar någonstans och hur stort det blir. Ja, men ja, precis. Men just att det blir så jättemycket detaljer då ska den som fortsätta hela vägen. Nej. Jag tror det blir för mycket. Det blir för plottigt. Vi tittar ungefär vad vi vill ha, vad vi känner att ja, men här. Precis, vi börjar med att tejpa då kanske. Fan, det är så glatt yta så papper ligger inte kvar. Men det där är ju ganska precis mitt över axeln och det har vi här, men ja. Det blir för långt bak det. Har du mitten på axeln? Det är där. Där. Det tycker jag är för långt upp. Ja. Säg att vi slutar här nere någonstans ja. Då. Så där kommer vi fram till då. Där ska bli vårat skop. Spännande. Kanske förstör hela huven. Vad gör ni då? Är vi nöjd? Nöjd blir vi nog aldrig. Nej, men för tillfället i alla fall. Det blir nog bra det där. Men du, jag tror det är fikadags. Det kan det nog vara. Så, ja. Och då kanske du ska visa lite grann vad du har varit. Ja. Han har ju sån här läggning för luftkylda bilar med svansmotorer som ni vet. Ja, precis. Luftgekylt. Luftgekylt. Visste inte jag vad det var. Men nu nej, vet jag. Men jag ska lära dig lite grann. Precis. Vi går och fikar. Vi går och fikar. Ja, Johan har ju varit ute och åkt Porsche här med en kompis, eller hur? Ja, precis. Jag åkte med en kompis från Göteborg ner till Köpenhamn i hans 1957 års Porsche 356. Som i stort sett är nyrenoverad. Snygg bil. Ja, och nu har vi kommit fram här efter att vi samlade upp ett polskt gäng ifrån Malmö. Och åkte över bron tillsammans. Polacka från Malmö, okej. Ja, det stämmer bra det. Nu är vi ute på DHL-terminalen och samlas upp för att köra över bron i en samlad tropp på lördag morgon, väldigt, väldigt tidigt. Främt, så ni fyllde bron med Porsche? Vi fyllde bron och tänk, våran är väl egentligen den absolut äldsta, bland de äldsta bilarna som var med och rejsade över bron. Ja, ja, ja. Ja, man hade alltså ordnat att... Tullstationen på Malmösidan var öppen, bara för Porschar. Så de stod och gjorde honnör och vinkade förbi oss. Så in och vända första rondellen och så tillbaks igen. Coolt! Så ja. Det är mest 911, säger man. Ja, det är ju luftgekylt, alltså luftkylt. Ja, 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 ja. Och den som har startat där är en gammal, inte Formel 1, men Le Mans vinnare, Patrick Long. Okej. Okay. Körde för, han har kört Porsche där då. Och sen så är det hans polare, Howie. Idelson tror jag. Är det en race Porsche? Ja, precis. Det är många som rejsar. Många låg på över bron. Vi hade svårt att hänga med ibland. Men 140 gör den i alla fall. Utan problem. Här är våra polska vänner. Och spana in den här Porschen som vi snart kommer att passera. Han sparkar över på taket. En ragga Porsche. Nej, den är alltså uppstripad för... vi är ju i Danmark. Och det där är ju en dansk designer som har gjort stolar. Ah, därför okay. Var det av temat. Fränt. Och sen ner i tunneln naturligtvis, precis. Det måste jag låta fränt. Ja, många åkte ju och varva här lite extra, för det är bara för att då. Precis, coolt. Ja, det är lite fränt. Men luftgekylt, Patrick Long har kört det här i stort sett i 10 år.
Och arrangerat en träff då som egentligen var på en vändplan i en liten återvändsgränd i en liten gata i Los Angeles. Som har då vuxit. Och det här är då stopp nummer 2 i Europa. Coolt. Det första var i Wrocław. Hur mycket bilar var det då? Ja, det är 300 ungefär. Och det är alltså privata bilar, bilar ifrån samlingar och museer. En sån där James Dean Porsche? Ja, precis. Vet du vad den som väger? 500 kilo kanske? Ja, 550. Den heter just det. Och så racebilar. Ja, här har vi Jägermeisters hela arsenal. Ja, en liten bilställ. Ja, det var en bra helg. Kan rekommenderas. Och vad fan säger vi? Vi säger att vi har tagit oss vatten över huvudet. Det är bara att erkänna. Ja, det här var ju mycket svårare än vad vi trodde. Ja, en aning. I teorin. Teorin är allting enkelt. Så var det skitenkelt. Nej, vi har stött på problem ordentligt här. Det, i och med att huven är formad så här ganska mycket och sen är den kupad så är det väldigt mycket sträckning som måste göras inne här. Det handlar egentligen om att om huven har en radie på, vad kan den då? 8000 mm? Någonting sånt. Så ökar ju det med 40 mm här. Och då blir alltså det här plåten ska förlängas ganska mycket. Det är säkert en centimeter och det är en vansinnigt mycket sträckning tror jag. Ja, och det är inte bara här utan det är hela alltihopa. Ja. Det är det. Så att när vi börjar på grejer nu så ni ser ju själva huvuden har ju liksom blonkat iväg något fruktansvärt. Alltså det... Ja, antalet magneter har ju ökat. Eller hur? Någon så att det är ju... Nej, hela huvuden har ju slagit sig något fruktansvärt. Ja, men det är ju det är den här som styr alltihopa. Så har vi tur så kan vi kanske... kapa 25-30 mm utanför alltihopa och få den här att gå tillbaka. Precis. Annars har vi en till dag att göra nytt huv också. Men, ja, men det är det här som är learning by doing. Precis. Nej, vi försökte oss på det här och tänkte att vi provar. Och jag kom ju fram till det. Provbiten jag gjorde, den var ju liten. Ja, det här blir mycket, mycket det blir större. Så mycket mer plåt och det ökar ju inte liksom... Om plåten är en centimeter längre så blir det ju inte en centimeter längre som ska bearbetas. Det är nästan 100 gånger mer bearbetning. Ja, ja. Så att... Nej, det... Vi kapitulerar. Ja, för den här gången? Ja, vi kapar ur och så ska vi se om vi får styrsel på den här huven. Och så gör vi ett skop som vi svetsar in istället. Prova det. Men själva tekniken att göra det här, det gäller bara att hitta en metod hur du ska gå tillväga. Men det är nog, det går. Men... Ja, hade huven varit plan, rak, då har det inte här varit något problem alls egentligen. Då har det varit jättebra. Vi har kurvor här och vi har ännu mer kurvor där. Ja, precis. Och det drar med sig överallt. Så, ja, det vill bara erkänna. Det gick åt helvete kan man säga. Ja, det är de här grejerna man lär sig på. Exakt, det är så här man lär sig. Det är väl inte hela världen. Så är det. Vi kan väl kolla om den där kapmaskinen funkar då. Det gick bra att köra sträcket i framkant. Precis, vi behöver ju inte kapa något mer i framkant så att vi kapar ur skiten. Ja. Hörru Johan, jag har en backup-plan här. Backup. Det blir en tredelad konstruktion. Ja, det gör väl ingenting. Nej, jag kom på det. Eller som vi pratade om, att det blir ju så här då. Jag gjorde vinklar här som jag har sträckt så att de följer formen på huvudet. Bägge två är lika, då har vi dessutom kollat att bägge sidor är lika. Mm. Och sen har jag gjort den här delen då som är bara... Själva brevlådan. Men precis. Ja, nej, men det är väl perfekt det där. Någonting sånt där. Så den ska ner lite i framkant va? Det beror på hur stora brev vi ska få in, eller hur? Men den är lite hög nu. Det... Hur mycket är det då? 50? Nej, ja, det är 37. Den ska 37. Nog ner lite grann. Och så ska jag välva den så den är ju var lite svängd också. Man har fått feber alltså. Ja, precis. Ja. Och så är det bara att få ihop det här bak då. Det är inte... Ja, just det. Det här går ut till ingenting. Där. Ja, så jag liksom svepa ut den där då. Alltså. Ja, nej, men det är väl bara att ritsa på och titta vad fasen man ligger precis. Någonstans. Och så tänker jag, för då kan jag svetsa ihop de här. De här tre delarna på bänken. Och sen passa in det på huvudet. Ja. Och sen klippa runda hörn. Och passa in det. Men formar den där lite grann först? Ja, precis. Det ska jag innan. Lite så att det inte är lika platt då. Exakt. Nej, men det var en jättebra plan. Det var ett plan B det här. Plan B. Jag tror nästan att det var lättare. Ja. Men det andra hade ju varit så häftigt om vi hade fått till det. Ja, absolut. Men så är det. Johan, vad håller du på med då? Det är det här cabskyddet som ska vara gasdämpare pengt. Nej. Nej. Det här är ju faktiskt själva...
gångjärnen för bakluckan. Så det är lite stag för eller hållare för gasdämpare. Så ska vi försöka få den här att öppna tillräckligt mycket. Så kan lasta in hela bagaget fullt med grejer. Smuggelsprit. Ja, skidor. Ja, fulöl. Ja, trickskidor blir väl. Ja, men trickskidor. Ja, ja, så det blir liksom en gasramp där då. Ja, men precis. Den här ska ju vara där. Sitta fast. Ja, precis. Så vi kan öppna det här. Sen har vi då själva buren här då. Som kommer sätta fast i själva avrinnings... Precis, för det måste vara fyrkantsprofiler som stadgar upp allt. Ja, och den här kommer då ligga under skärmen ända hela vägen bak och sitta fast där. Och så blir det stöd ner där, som man sitter där. Så att... Går det att konstruera det här gasgrejen så att den är övercentrerad på vis? Ja, precis. Det är det som jag håller på med. Och mäter på. För att då kan man ju liksom, när man öppnar luckan första biten, då är det ingenting. Och så kommer den efter ett tag. Liksom. Ja, precis. Det är så som det är så det ska vara. Så jag håller på att försöka testa lite grann med lite olika avstånd så att vi får... Ja. Och lira. Sen det är så irriterande det... om man säger att man har fjärrstyrning och så vad heter det, drar man i gappen, då flyger luckan upp. Liksom. Ja, det... Vinge kallar vi det då. Ja, precis. Det är en high speed vinge. Så vi kan koppla in det så att när man når 90 km i timmen hastighetsmätaren, då öppnas bakluckan. Och du trycker på bromsen. Ja, precis. Då är det airbrake. Ja, det blir airbrake. Det är fan vad bra. Ja. Det blir alldeles lysande. Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Det gäller att få ihop det här också. Du Johan, jag tror vi har plan B. Ett steg närmare. Har den hamn, i alla fall. Titta. Det kan funka. Ska det vara. Ja, det hänger med där. Ja, men det hänger med där också. Så att vi slapp göra en ny huv. Ja, precis. Det... Och nu är det. Hur stora brev får vi in? 30 mm höga brev. Ja, det varierar det i för påsar. Precis. Mm, ja, men det blir bra. Exakt. Har vi lyckats rädda situationen? Ja, det var dagen. Det roliga är att det här tog nog... Hur länge krånglar vi med det där? Ja, jag slutar räkna. Ja, det var 4-5 timmar. Ja. Det här gjorde jag nog på 2. Ja. Men jag är inte klar än heller. Nej, det är inte sättning kvar, men det är rätt så. Ja, rätt men så det ska väl kunna funka. Jag tror faktiskt däremot att jag ska göra så att jag ska göra profiler. Som jag sätter fast med ett moklikos eller någonting här. Att den håller. Så att den håller och sen kapa ur och så svetsar den, punktar den på plats på bilen. För när jag tar den och lägger den på bänken, då blir det en helt annan form på den. Ja, precis. Den kommer ju anpassa sig efter vad den ligger där på. Borta. Ja, här är det ju rätt. Så att... ja, nej, det är ju det är svårare att få rätt form efteråt. Om vi svetsar, den... Om vi svetsar dit den fel, då blir det ju helt galet. Då är vi ungefär tillbaka samma på ruta 1 som ni var höll på med det här, så då blir det tredje gången gilt, tagning 3. Precis, nej, det ska vi väl slippa, hoppas jag. Ja, nej det. Så att, jag tror det får vara nog med galenskaper för idag. Dagens skop. Ja, dagens skop, precis. Från fyllde du Mornais. Ja, precis. Aha. Så är det, men ja, ni vet vad som gäller. Gilla, prenumerera, kommentera. Ha tålamod för våra galenskaper. Ja, tålamod. Ja, verkligen. Det blev lite oh shit idag. Ja, men det är det man det tillhör. Som sagt, gilla att prenumerera, tyck på aviseringar så ser ni när det kommer nya avsnitt om våra dumheter. Så ses vi nästa det avsnitt. Kommer mera, det kan vi garantera i alla fall. Vi är inte klara. Nej, det finns mycket kvar. Precis. Tack för idag. Så långt. Hej.